trots att cancer kan drabba alla åldrar. Det utökade lagskyddet mot diskriminering är en av tre reformer som gynnar pensionärer. I övrigt höjs bostadstillägget för ensamstående pensionärer med omkring 170 kronor i månaden. Och grundavdraget för pensionärer höjs med omkring 50 kronor. Också föräldrar kan se fram emot förändringar. Det kritiserade kravet att skaffa VAB-intyg från förskola och skola avskaffas. Grundnivån i föräldrapenningen höjs med 45 kronor och läxhjälp skattereduceras också för gymnasieelever. Alla konsumenter kan dra nytta av att schablonavdraget vid uthyrning av privatbostad nästan fördubblas. Och att försäkringspremier och ersättningar måste vara könsneutrala. Men det blir svårare att få skattebefrielse för miljöbilar. En viktig reform på arbetsmarknaden är att arbetstagare i bemanningsföretag måste ge samma arbetsvillkor som de anställda i kundföretaget. Egenföretagare kan välja en dags karenstid. Och en mer kuriös lagändring är att gränsen för skattebefrielse för guldklockor och andra gåvor höjs till 15 000. Industristaden Eskilstuna har länge haft hög arbetslöshet och nu sätter kommunen in specialinsatser för de som genom alla nya varsel kommer allt längre från ett eget jobb. Bertil Karlefors har återvänt till en driven beteendevetare som brinner för att hjälpa människor bort från utanförskap. Ja, hej! Emma Larsson tillhör det specialteam som Eskilstuna kommun i höst satt ihop för att hjälpa de som står längst från arbetsmarknaden. Här träffar hon en tidigare klient från ett annat projekt, ett kärt återseende. Emma är en eldsjäl. Tillsammans med arbetsterapeut och psykolog jobbar hon under ett år med 35 klienter som har mycket svårt att få jobb. Vissa föds in i arbetslöshet, säger hon. Arbetslöshet kan gå i arv. Det finns ju både arv och miljö, och jag tror en jättestor del i hur vi utvecklas har att göra med våran miljö som vi befinner oss i. Och växer upp i ett utanförskap, så hur ska du då som barn kunna skapa en god bild av hur samhället fungerar? Det är ganska svårt. I augusti 2010 drev Emma alltså ett liknande projekt med ungdomar, och nyheterna träffade henne och en av deltagarna, Cecilia, här med dottern Ebba. Emma och hennes medarbetare i projektet Nuevo använde okonventionella metoder för att få in arbetslösa ungdomar i samhället igen. Jag tror att vi har lyckats bra, men de som har svaret på hur vi verkligen har lyckats, det är ungdomarna. Nästan 2,5 år har nu gått sedan nyheternas besök. Ebba har lämnat dagis och går på 6-årsverksamhet och Cecilia studerar på högskola. Ja, mycket deras hjälp och stöd liksom, för att man har kommit vidare. Och det är verktyg som man alltid kommer använda sig av för resten av sitt liv. Så jag kommer vara evigt tacksam att jag har gått där. Hon tackar alltså projektet och Emma för sin nystart och vittnar om hur viktigt det är med personligt engagemang när det är jobbigt. Jag mådde väldigt taskigt och var väldigt trasig, men de gav mig mycket verktyg och hjälpmedel för att liksom stärka mig. Och så. Vad har Emma betytt för dig? Hon är gudomlig, hon är helt härlig och underbar. Hon har betytt så mycket för mig. Se, lyssna och bekräfta är Emmas ledord. Det är viktigt att se människan bakom statistiken. Höstens alla varsel gör att nya arbetslösa kommer ut med mycket arbetslivserfarenhet. De är betydligt mer attraktiva än Emmas klienter som puttas längre ner. Men Emma ger inte upp. Det går att hjälpa, men det måste få ta tid. Har man mött de personerna som har levt och lever i ett utanförskap, så förstår man att det är ingen quick fix. Har man levt ett utanförskap under många, många år av sitt liv, så kan man inte anta att man kan komma ända till målet självförsörjning på veckor eller månader, utan det måste få vara en process som tar tid.